När du håller på att jobba med Flash så kommer det att visa sig väldigt många gånger att du kommer att vilja hämta in data och filer ifrån andra program. Närmare bestämt så är väl de närmast sörjande programmen kanske Adobe Photoshop och Adobe Illustrator. Illustrator är ju ett vektorgrafikprogram som påminner en del om Flash faktiskt. Om Flash har en hel del verktyg för att hantera vektorgrafiska objekt så är det ingenting mot Illustrator som har massvis med verktyg för att kunna hantera vektorgrafiska objekt. De viktigaste dock som vi behöver finns i Flash. Vad det gäller den bitmap-tekniska biten däremot som Photoshop är bra på så har vi inte hemskt många verktyg i Flash för att hantera just bitmap-bilder, det vill säga bilder som är byggda utav ett rutmönster så att säga av pixlar. Men du kommer att vilja ta hand om program som ligger runt omkring Flash och se till att mata Flash med de assets som du kan tänkas behöva. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på en av de vanligt förekommande varianterna som vi använder oss av, nämligen bitmap-bilder. Vi tar och skapar oss ett nytt ActionScript 3-dokument och det jag vill göra nu är att hantera en bitmap-bild och den bitmap-bilden finns i en annan fil. Så jag tar File, Import, External Library. Väljer mitt externa library. Ur detta library så väljer jag en bild på, ska vi ta en noshörning. Drar in på min scen. Vi ser nu här i mitt library att jag nu har fått bilden på noshörningen. Det gör att jag kan stänga det externa libraryt därför att nu har jag kopierat in det jag ville ha. Det här är en pixelbild. Vi kan se här att filen heter noshörning.png. Och om vi scrollar bort i listan här så ser vi mycket riktigt att typen på den här bilden är en bitmap. Bitmap-bilder är uppbyggda utav pixlar som bekant. Om jag tar och zoomar ut lite grann i det här dokumentet och därefter, det blir kanske lite mycket inzoomat. Vi tar och tittar på våran noshörning efter att ha zoomat in den en aning. Vi ser tydligt här att bilden blir pixlerad, alltså det blir massvis med pixlar utav den när vi zoomar in i den. Och det är ju kanske inte så konstigt eftersom varje bildpunkt blir nu uppzoomad och tar upp fler bild eller fler pixlar på min skärm än vad egentligen skulle göra. Så helt naturligt så blir ju det där en ganska pixlig bild. Det jag tänkte visa är några sätt vi kan använda oss av för att få till den där bilden att bli mindre pixlig. Om vi trycker på noshörningen i mitt library och därefter på Properties-knappen så ser vi en bild på vår noshörning här. Här finns en del saker jag kan ändra och för att göra det här tydligare så tar vi och zoomar in noshörningen en del. Och nu trycker vi på Properties-knappen här. Om vi lägger märke till bilden här nere så har vi några knappar här. Vi har nämligen en knapp där det står Allow Smoothing på. Den gör att vi får en snyggare version av bilden. Vi gissar pixlar på ett lite bättre sätt. Ni ser att när jag tryckte på den här knappen så blev bilden betydligt mjukare och finare. Där ser ni skillnaden mellan den pixliga varianten och den betydligt mer utjämnade varianten. Så Allow Smoothing kan vara ett sätt att få lite bättre kvalitet på en sån här bild. Jag kanslar bort det där och zoomar bilden i vanlig 100% storlek istället. Jag tänkte att vi skulle nu titta på ett annat sätt som vi kan använda oss av för att få bilden i bättre kvalitet. Vi märkte ju att när vi zoomar in i den här bilden så blir kvaliteten rätt dålig faktiskt. Och det är ju någonting som vektorgrafiska bilder inte lider av. Att konvertera en sån här bild till en vektorbild är inte så konstigt faktiskt.
Den här bilden, om vi tittar på den med ett par nyktra ögon, så ser vi ju att den här bilden är ganska vektorgrafisk av sig. Det är inget naturtroget foto och sånt där, utan det här är en ganska tecknad bild, och sådana lämpar sig väldigt bra att konvertera till just vektorgrafiska objekt. Om vi zoomar in i den här bilden nu så ser vi att det här är definitivt inget vektorgrafiskt objekt. Det vi gör för att konvertera den här är att vi markerar bilden, går upp under Modify, Bitmap, Trace Bitmap. Trace Bitmap kommer att leta efter kurvor och konturer i den här bilden och ersätta de här pixeldelarna med vektorgrafiska banor istället. När vi gör detta så har vi ett par val vi kan göra här. Det står Color Threshold, Minimum Area och Curve Fit är väl de som är mest intressant. Här ska vi fylla i siffror. Ju högre siffror vi fyller i, desto mer komplexitet blir det. Om vi tittar på hur det där ser ut så ser vi att vi fick en väldigt, väldigt snygg bild. Men jag har behövt att fylla i en väldigt hög siffra här. Ska vi ta fram rätt verktyg bara. Vi återgår till våran pixelbild. Säger Trace Bitmap. En hög siffra här kommer att göra att du visserligen får en väldigt högkvalitativ vektorgrafisk bild, men ju högre siffra du har där, desto mer komplext, alltså desto fler linjer behöver användas för att beskriva bilden. Om vi tar ett litet värde, säg 10, så ser vi att vi får en ganska kantig bild. Om vi tar ett högre värde, säg 100, så ser vi att vi får en jämn och fin bild, men med väldigt hög komplexitet. Här gäller det att pröva sig fram tills dess att man får någonting som är tillräckligt bra. Vi kan även välja hur våran curve fitness ska vara. Om vi väljer pixel så här så kommer vi att få väldigt små, korta fyrkanter. Om vi väljer very smooth så kommer det bli väldigt mjuka linjer. Det här är också en sån här som man får pröva sig fram till. Jag brukar min hålla ställd på normal, för det brukar för det mesta ge den effekten jag önskade. Vi har nu konverterat den här till en vektorgrafisk bild. Om vi upprepar det här med att zooma in på örat här, så ser vi nu väldigt tydligt att det här har blivit en vektorgrafisk bild. Vi kan zooma in hur långt vi vill, men ändå så kommer skärpan att behållas. Vi kan även titta på delar av bilden här och se att det här är byggd utav kurvor, linjer och banor som vi kan dra i och ändra på allt efter tycke och smak. Där kan vi flytta ut den lite grann också. Så där, vi har nu möjligheten att gå in och editera de här punkterna som har skapats i den här bilden. På det där sättet så kan vi då förvandla en bitmap-bild till en vektorgrafisk bild. Och det vi gjorde var att vi gick in på Modify och tog Symbol och Trace Bitmap. Nej, förlåt, Modify Bitmap och Trace Symbol. Den här bitmap-bilden nu, vi kan ta och välja delar av den. Den här bilden är nu ingen bitmap-bild, utan det här är ju en vektorgrafisk bild. Vi kan ta delar av den och dra därifrån så att säga. Det här är ju sällan det man söker, för det här är ju fortfarande det vi vill kalla för en bild. Så för att komma bort ifrån att ha separata lösa delar skulle vi kunna markera den här elefanten. Vi markerar alltihopa och så går vi upp på Modify, Shape, förlåt, Modify Combine Objects eller Modify Group. Group kommer att göra att det här blir ett endaste objekt så att säga. Så nu är vår noshörning ett objekt, och det här objektet kan vi skala litet eller skala stort och
Även om vi skalar det stort så kommer det fortfarande inte att bli någon kvalitetsförsämring i bilden. Är ni beredda att lära er en shortcut till? Nästa shortcut som vi ska gå igenom kommer ni använda jättemycket. Shortcuten är helt enkelt space. Här uppe på toolbaren har vi en hand. Handen gör att jag kan trycka och hålla i bilden och dra den runt så här. För att inte behöva använda handverktyget hela tiden så har den fått en genväg. Och genvägen för handverktyget är den största knappen ni hittar på tangentbordet, nämligen space. Så håll in space så kan ni dra runt i bilden. Det använder jag hela tiden. Så handverktyget, den är bra. Vi kan väl ta och förstora om våran elefant lite grann och placera han glatt på mitten av bilden. Och på det sättet så kan vi då hantera bitmap-bilder i Flash.